Vi kan nu bygga vidare på vår kedja. Det par ringar du senast satte dit efter vikmomentet bildar nu det första paret i din nya kedja om tre par ringar. Börja alltså med att sätta dit två nya ringar i dessa par. Var hela tiden noga med att stänga ringarna ordentligt och håll ringarna hårt så att du inte slinter. Ibland kan det underlätta att hålla ringarna med tången istället för fingrarna. Fäst också dit ett tredje par ringar så att du totalt har tre par ringar i ny följd. Därefter är det återigen dags att göra ett nytt vikmoment.